Man vill lägga upp dem lite. Ja, jag har då fått ett nytt jobb i Belgien på Ashford Farm heter det. Det är ett stort tävlingsstall och där börjar jag direkt efter nyår. Så det ska bli väldigt spännande. Vi kommer att vara nere i Spanien de första 3 månaderna, januari till mars, och tävla i Valencia. Så vi börjar utomhus med en gång. Så det kommer bli bra. Jag kommer få lära känna de nya hästarna och rida in mig på dem och träna och tävla där nere. Så det ska bli kul. Men vissa tycker det är väldigt obehagligt och vissa tycker det är... Det var bra. Jag var där i 7 år. Jag lärde mig väldigt mycket. Om allt. Om hästar, om ridning, om livet. det var en väldigt bra tid var det. Ja, jag började... jag har alltid tyckt väldigt mycket om hästar. Min syster red lite grann, hade lite kompisar som red, så jag fick ofta följa med och rida där. Sen började jag på Nordlands ridklubb. Red där lite grann. Och sen efter många om och men så fick jag hyra en häst och sen fick jag en egen häst. Och jag har haft några favorithästar under åren, men den hästen som har betytt mest för mig är Mickmack. Den största segern är världscupen i Göteborg. Det var mitt stora genombrott, så det är den som betyder mest för mig. Sen har jag vunnit några andra Grand Prixer som också var väldigt stora Grand Prixer. Och sen bronsmedaljen på EM. Jag vann ju redan en del på pony och jag har alltid varit en tävlingsmänniska och tycker om att vinna. Så jag tror, jag kommer inte ihåg den första, men jag kan tänka mig att när jag väl insåg att man kunde vinna och när man stod längst fram, det ger en väldigt mycket motivation och det är det man kämpar för, man vill ju stå först. Så nu åker jag då först ner till Spanien i 3 månader. Så jag kommer vara där fram till mars. Och sen efter den tiden där så kommer vi göra upp mer exakt plan. Vilka hästar som ska gå var och sånt. Det är ett VM i sommar. Och vi har inte riktigt bestämt oss än om vi ska satsa på det. Utan det får vi se när jag kommer ner om vi har någon häst som skulle... ha tillräckligt med kapacitet för att gå till VM. Nej, inte så mycket. Mer än språket. Jag hade ju lärt mig tyska nu då. Och i Belgien, den delen av Belgien där vi flyttade, kommer de prata flamländska. Och det är ganska likt tyskan. Så jag hoppas jag kan lära mig det. Och sen pratar de franska. Så och försöka mig på det också. Har det hänt några malörer förresten när du varit ute och tävlat? Ja, ofta det händer saker, men för det mesta så går det bra. Ja, det brukar jag. Jag vet inte än. Jag har ingenting speciellt så, men det brukar vara någonting som kommer fram just på nyårsafton som man kommer på att man kunde bli bättre på. Många. Ja. Många. På den nivån där jag tävlar nu så tävlar jag mot de bästa i världen. Ja. Och jag ser alltid upp till alla av dem och jag tror att man kan alltid lära sig någonting från alla. Och klart jag har några favoriter. Jag tycker väldigt mycket om att titta på Marcus Ening och Penelope Leprivaux, Ludke Beerbaum. Det finns en massa. Nu Scott Brash. Jag har alltid varit ett stort fan av Marcus Ening. Den som jag tränade mest med i Sverige, det var Ted Nettequist.
Ja, sen flyttade jag till Tyskland och då har jag tränat med min chef Dietmar Guggler. Och det finns några andra duktiga ryttare i stallet där jag flyttar, så vi kommer träna ganska mycket. Tack så mycket. Tack. Sen till mamma redan tycker jag eller videon.